Rickard Rogård heter jag. Jag jobbar som HR- och hållbarhetschef på Securitas i Sverige. Så jag ansvarar både för vår HR-avdelning men även för våra miljö-, kvalitets- och hållbarhetsfrågor. Securitas är ju världsledande inom säkerhet och är faktiskt den största svenska arbetsgivaren i världen. I Sverige har vi ungefär 10 000 anställda, globalt ungefär 350 000 anställda i 54 länder. Social innovation är när man får en möjlighet att på ett helt annat sätt framföra de tankar, de synpunkter, de idéer som driver också ett samhälle framåt. Och det kan vara både det stora och det lilla. Ja, årets tema är ju Making it big, och det är ju extremt intressant att vi verkligen tar tag i de här stora samhällsutmaningarna som finns och att vi gör det gemensamt. Ja, jag hoppas få möta många spännande människor, lyssna på de intressanta föreläsningarna och sen framförallt ta med sig nya perspektiv och tankar inför framtiden när vi ska fatta beslut och verkligen fortsätta den här förändringsresan som vi på Securitas håller på med. Vi vill ju genom vårt deltagande bidra så att vi får studenter som är engagerade i våra frågor och de frågor som är viktiga för samhällsutvecklingen inom till exempel samhälle, säkerhet, som känner att här finns det ett genuint intresse att veta mer om Securitas och vad vi kan bidra. Och där vill vi få den inputen så att vi kommer att bidra så att ett par studenter kommer att kunna vara med under samhällsdagen helt enkelt. En av vår tids största utmaningar är till exempel trygghetsfrågor. Här har vi en möjlighet att gemensamt tillsammans med ett globalt säkerhetsföretag göra någonting åt de frågor och utmaningar som finns i Sverige. Att vi ur ett socialt innovationsperspektiv lyfter trygghetsfrågorna och våra framtidsutmaningar gemensamt. Där vill vi ha er input på hur vi ska utveckla våra tjänster och hjälpa till att bidra till ett tryggare samhälle. Därför vill vi att ni kommer på Social Innovation Summit i Malmö den 13 och 14 november. Vi hoppas att vi ses där.